FIFA coming soon. The best place to buy. Ja. Försöker få han där. Ja. Jag kommer faktiskt simulera den här. Så. Hoppas vi vinner. Och vi... Ah, shit. Ja, men det är en bra träningsmatch. Jag vet inte göra det nu. Nej. Ja. Kom en Armini. Som vi får han. Hoppas det. Ja, vi spelar... Så. Ja, så här. Och han begär ju speltid, så... Visst, okej. Okay. Byter ut här mot Svensson. Ja. Okej, okay, kom igen. Oh, kom igen. Skjut! Men varför skjuter han inte? Ge han ett... Kom igen. Nu skjuter du. Och så skjuter han utanför. Alltså, han prickar ens inte mål. Vad är det? Nu passar. Varför skjuter han därifrån? Varför gjorde jag det? Varför sköt jag? Langbranda, vad heter han? Kom igen nu. Placera och det blir mål. Det blir mål. Kämpat. 70 minuten. Faktiskt rätt nice. Så han placerar den. Litet fint skutt. Lars Nilsson, såklart. Riktig svensk. Kom igen nu. Skjut den på målvakten. Åh, jävlar, vad håller den på målvakten på? Åh, jävlar, vad händer med den grabben? Faceplant, eller vad fan heter? Nej, vad fan. Ja. Ja, så vi vann. För den betyder inte jättemycket, men det är nice ändå, liksom. Ja. Okej. Okay. Ja, vi fick han. Rätt billigt faktiskt. Han har 65 overall. Ja, tack tränaren. Varsågod. Ja, så... Hej då.